Ja, varmt välkomna ska ni vara till Boråshallen denna lördag eftermiddag den 30 november. Vi ska titta på en match i basket, ettan dam, mellan Borås Basket och Helsingborgs basketbollklubb. Jag som kommenterar heter Magnus Stråle och vikarierar helt enkelt idag. Och vi ska se hur det går. Till en början ska vi gå till ett par intervjuer som förinspelade med Borås Basket Elin Hansson och coach Pat Ryan. Vi lyssnar på det. Pat Ryan, toppmatch mot Helsingborg väntar i helgen. Vad kan vi räkna med för match? Jag hoppas vi kan spela en riktigt bra basketmatch. Vi har, vi kommer från Division 3, Division 2, Division 1 nu. Och det är så mycket roligt att ha tuffa matcher. Det är som en riktig test för oss. Se var vi står. Och jag tycker vi har spelat bra och gått framåt hela tiden. Och som sagt, bra test och vi ska spela med fysik och energi och försöka göra en riktigt bra match. Ni har haft lite skadebekymmer här i säsongsinledningen, men fler och fler spelare har kommit tillbaka i träning. Vad betyder det när ni ska ta er an en sån här utmaning? Well, jag tycker vi har haft Maddy var borta ett tag, hon är tillbaka stark. Hanna är på väg, hon spelar sista match. Kan vi räkna med en sån här helg då? Jag tänker det är en match på lördag, toppmatch mot Helsingborg och sen har ni även match söndag, 25 timmar efter den matchen. Vad är viktigt att fokusera på för att inte få en urladdning på lördag men inte komma upp i nivå på söndag? Well, det är den gamla klisché att vi tar en match i taget. Just nu vi har
helt fokus på Helsingborg faktiskt. Och jag tycker vi kan ta fokuseras på Södertälje-laget efter den här matchen. Så just nu vi tänker bara på Helsingborg och vi vill göra en riktigt stark insats. Och försöka bli bättre hela tiden. Jag tycker det går faktiskt framåt. Och vi tar Helsingborg, sen får vi ta nästa match. Det är en hållplats i taget. Då är det alldeles strax dags för uppkast i Boråshallen och vi kör inga fullständiga laguppställningar nu för det hinner vi helt enkelt inte utan vi kör startfemmorna. Då ser vi att Borås kommer starta med nummer 4 Madeleine Kristensen, nummer 6 Annie Sjöli, nummer 8 Estelle Centerstam, nummer 11 Sara Selin och nummer 17 Vanja Sosa. Helsingborg startar med nummer 5 Sabina Radonja, nummer 4 Alma Fransson, nummer 10 Matilda Ågren, nummer 19 Patricia Axelsson och nummer 11 Isabel Finke. Där kommer matchens första skott. Det blir en offensiv tur för Helsingborg. Det är Ågren ut till Axelsson som missar och här kommer Borås genom Madeleine Kristensen som tar bollen in i färgen och skjuter själv. Det blir Borås boll där. Annie Sjöle till Vanja Sosa som är inne i 3 sekunders. Ut till Sara Selin. Som tar sitt första avslut, en miss men offensiv tur av Vanja Sosa. Estelle Centerstam med en trea, missar den, tar egen tur upp igen. Matchens första 2 poäng är till Borås Basket genom Estelle Centerstam. Matilda Ågren tappar bollen där. Domaren blåser en foul. På nummer 8 Estelle Centerstam som får den matchens första foul. Bollen in till Matilda Ågren. Annie Sjöli får tag på den där trassliga situationen till slut. Stegfel tror jag vi har. Stegfel har vi på Madeleine Kristensen. Och vi har Helsingborgs boll. Matilda Ågren som vi har sett att Helsingborg går till ofta här är hela Helsingborgs hjärta och själ. Den bästa spelaren de har. Så det är klart att hon ska ha bollen mycket. Där har hon den igen. Finke dribblar in, avslutar. Ågren där tippar returen, får tag på den och vi har en ny foul. Nummer 4, Madeleine Kristensen får den foulen. Svårt för Helsingborg att få in den där bollen tilltrasslat. Finke får kontroll. Drivar in tufft mot Sara Selin och drar en foul. Det har gått 35 av matchen och Borås har redan dragit på sig 3 lagfoul. Ja, ett misslyckat inkastspel där från Helsingborg. Bollen ute vid sidlinjen och nu får Borås en ny chans. Sara Selin för Borås. In till Madeleine Kristensson. Avsluta själv. Inget vidare avslut. Och här kommer Helsingborg till en ny attack. Axelsson till Radonja.
Hon springer rakt in i Annie Sjöli och får lite ont där. Ågren. Misslyckat samspel med Isabel Finke. Bollen ut över kortlinjen och det är Borås boll. Farlig pass där från Sjöli till Kristensson. Det är väldigt nära att Helsingborg får kontroll på den. En deflection i alla fall. Och inkast för Borås. Vanja Sosa till Kristensson som bränner den layupen. Istället blir det Helsingborg. Borås hinner samla sig. Finke tar avslutet. Planka, ring ut. Tilda Ågren igen. Hockar sig runt där och lägger i bollen. Rutinerat. Matilda Ågren som är född 1996 i Oskarshamn. Men det var länge sedan hon var där. Skottklockan ljuder. Domaren bedömer att Estelle Centerstam inte fick iväg den trean innan signalen. Då vinkas då för Helsingborg. Här var ju två lag som båda var obesegrade långt in i serien. De förlorade Helsingborg senast mot Rygmark. I en tuff match medan Borås fortfarande är obesegrat. Han har inte spelat så många matcher däremot. Kristensson plockar upp bollen där. Vidare till Sjöli. Han klarar precis 8 sekunders gränsen. Man har ju bara 8 sekunder på sig att dribbla upp bollen över halva plan. Offensiv retur av Kristensson. Och så har vi Vanja Sosa som lägger i 2 poäng. I den här målsnåla tillställningen får vi säga. 4-2 står det nu efter 4-15. Axelsson provar en trea från hörnet. Så breakar Borås. Lite halvhjärtat ändå. Trea från Sara Selin. Egen retur. Foulad. Ganska hårt. Och rejält, det är väl så man ska faula om man bestämmer sig för att faula. Isabelle Finke får den. Så har vi byten då i Helsingborg. Det är nummer 15 Emma Brink och nummer 7 Johanna Araya som kommer in i matchen. Och så kommer lagkaptenen in för Borås. Hanna Brännmark och det är Madeleine Kristensson som gjorde 32 poäng i förra matchen. 14 retur hade hon också. Hon får gå sätta sig på bänken medan Sara Selin sänker straffkast. Båda sätter hon också. Och då har vi Borås i ledning 6-2. Johanna Araya mot Annie Sjöli. Pick and roll. Där har vi en foul till. Drabbar Vanja Sosa som sätter ut, hon är lite sen där, sätter ut höften. Och det är en fjärde lagfoulen då på Borås. Nästa foul så skjuter Helsingborg vid varje foul. Raja till Ågren till Fransson. Och det är Ågren som, ja, jag skulle säga stoppar i den bollen, men det gjorde hon inte faktiskt. Och Helsingborg står på 2 poäng efter mer än 5 minuter spelade. Det är sannolikt inte mycket. Och här är det Helsingborg som pressar fram en 8 sekunders avblåsning. Bra försvar får man säga. Elin Hansson kommer in för
Borås och även Vilma Sörensen kom väl in nu, eller hade hon redan kommit in? Möjligt att jag missade den. Araya ringur efter en drive. Här har vi Sara Selin. Vilma Sörensen får bollen från Hanna Brännmark i taskigt läge där. Hon står på kortsidelinjen. En lätt blåsning för domaren som står där också. Sjöli sätter press på Araya. Matilda Ågren. En vänsterhook. Och där kommer poängen. Mycket kämpande. Johanna Raja, 2 poäng. Och det står 6-4 till Borås. Vilma Sörensen då, som så sent som igår blev uttagen i det svenska U16-landslaget. 15-åriga Vilma Sörensen, alltså en jättetalang. Det är grattis till henne. En annan jättetalang är ju Sabina Radonja, som är ny i Helsingborg för det här året. Kommer från Södertälje. Hon går nu sitt sista år på gymnasiet på Filborna idrottsgymnasium i Helsingborg. Där eleverna faktiskt går 4 år. Man sprider ut läsplanen på 4 år så att de hinner ägna mycket tid åt idrott. Här kommer hon, Radonja, lägger i 2 poäng. Och så har vi 6-6. Helt lika med 3:13 kvar av första perioden. Felicia Larsson har kommit in för Borås. Passar fram till Vilma Sörensen som bränner den layupen. Felicia Larsson som är dotter då till Borås Baskets sportchef på här sidan, Jonas Larsson. Landslagslegenden som har sin tröja upphängd i taket här i Boråshallen. Men det hindrade inte hans dotter från att bära samma nummer. Lustigt hur det där går ihop. Kelly Lee kommer in för Helsingborg, född 2001 från Höganäs. Hon är en energispelare som kan vända matcher åt Helsingborg. Undrar om vi ska få se prov på det här. Hanna Brännmark drar iväg en airboll. Men en touch på den och det blir Borås inkast. Där har vi timeout från Borås. Ställningen 6-8. Man ska tänka på då att Borås hade ledningen med 6-2. Och har alltså åkt på en 6-0 run här från Helsingborg. Ja, det var lite psykologiskt krig här på uppvärmningen innan, som man kunde notera om man var lite insatt i hur de här lagen har gått på senaste tiden och hur det har sett ut med skador. I förlustmatchen för Helsingborg skadade sig Johanna Araya i foten och såg ju inte bra ut inför den här matchen, och det var väldigt tveksamt om hon skulle komma till spel. Men hon var med på uppvärmningen och nästan samma sak gällde väl egentligen med Emma Johansson i Borås. Liknande fotskada, hon har varit borta flera matcher men dök upp på uppvärmningen och man såg hur det tisslades och tasslades i båda lägen. Så ska den här spelaren nu vara med och spela eller hur blir det? Än så länge har vi sett Araya spela, startade inte men kom in från bänken och har gjort faktiskt 2 poäng. Nu ser ut som hon har lite ont här, värme på sidan. Emma Johansson har än så länge inte synts till i matchen, hon sitter på bänken. Felicia Larsson till Elin Hansson. Ut till Hanna Brännmark.
Hansson till Brännmark igen och så har vi en foul där på Matilda Ågren då. Riktigt bra basketspelare som alla i basket-Sverige ville ha ett tag. Hon har fått erbjudanden från, eller lockrop från både Luleå och Södertälje i basketligan. Svenska basketligan dam. Tre poängs skott, flakt sådant från Elin Hansson. Pick and roll där med Ågren och Radonja som skjuter tvåan. Sitter. Sabina Radonja som är, trots att hon bara är 19 år, hon är Helsingborgs bästa poängare. Hon har ett snitt på 16,1 per match. Det blev dribblingsfel där på Borås och då har vi Helsingborg igen. 6-10 står det med 1:46 kvar av första perioden och momentum är väl rejält hos gästerna. Så skulle jag vilja säga. Radonja tar en trea i ansiktet på Sara Selin. Det hade hon inte väntat sig. Här var Vilma Sörensen som sätter fart. Bollen fram till Hanna Brännmark som kan göra 8-13. Snyggt av Sörensen där. Passa på att göra byten där. Det är Kristina Linerut och Madeleine Hansson som kommer in för Borås. Domaren blåste av för någonting med skottklockan, tror jag. Ställdes på 22 igen. Alma Fransson och ja, det är Alma Fransson som skjuter från hörnet där. Returen tippas ut av Helsingborg och ska vi se vad Borås kan hitta på här. En minut kvar av första perioden, underläge 8-13. Vilma Sörensen tar en trea. Den sitter ju klockrent. 11-13. Det behövde Borås. Hon är 15 år bara, Vilma Sörensen. Alma Fransson. Alma Fransson, stora grej är hennes midrange-spel och så att hon är bra i försvar. Ja, hon är vicekapten i Helsingborg och hon har väldigt högt plus-minus. Alltså statistiken på hur det egentligen har gått resultatmässigt, poängmässigt när hon har varit inne på planen. Hanna Brännmark får tag på en offensiv tur och där tvingas Helsingborg att faula. Blir straffkast såklart för rutinerade Hanna Brännmark som har rutin alltså från SBL-dam med markbasket. Spelade i mark mellan 2010 och 2015. Så det är ett tag sedan. Radonja missade skottet på offensiv retur där Fransson. Och där är perioden slut. Den slutar 12-13. Benhård match mellan två topplag i basketettan dam. Skiljer en poäng så här långt och kul. Även om det inte är så mycket poäng. Jag gillar ju mycket poäng, men det här kan jag nog njuta av ändå. Man kan ju undra här nu vad coacherna pratar om. Jag tror att Borås var ganska nöjt i början när det var
ledning 6-2 där, sen hände något, sen lossnade någonting för Helsingborg och nu gäller det för Pat Ryan då att täppa till det här igen. Man ser det här två coacher, Victor Widerheim och Pat Ryan. Victor Widerheim i Helsingborg där, som har liknande basketfilosofi. Båda är så kallade read and react coacher. Så det är the clash of read and react, så att säga. Vem ska vika sig? Det är frågan. Victor Widerheim för övrigt, som är född 1986, kommer från Hörby, coachade innan i Kristianstad och inledde i Helsingborg som assisterande coach och har nu varit, nu är han inne på sin fjärde säsong som head coach i det här laget. Många av spelarna har han haft också i flera år, så att det börjar bli väldigt sammansvetsat det här laget. Där är vi igång med period nummer 2. Borås med bollen. Och vi har en zon från Helsingborg. Ska vi hitta på då, då Borås? Ut till Linerut som lirar in till Kristensson. Till Hansson som blir blockad där av Matilda Ågren. Borås behåller bollen i havet med 9 sekunder kvar på skottklockan. Nu har man 9 sekunder kvar att göra någonting på. Det är Sörensen med inkastet till Linerut. Trean från Linerut. Missar, men där är Sara Selin med en offensiv retur. Linerut igen med trea. Miss igen. Men ännu en offensiv retur av Borås. Den här gången av Sörensen. Selin till Linerut. Nu vill hon inte skjuta. Kristensson ut till Hansson som skjuter. Miss igen. Där äntligen för Helsingborg får hon tag på returen genom Ågren. Matilda Lundqvist har vi här. En 0-1 från Helsingborg som är faktiskt dotter till sportchefen och assisterande coachen Per-Åke Lundqvist. Kristensson med en trea. In och ut. Ågren med en ny defensiv tur. Driver upp den. Isabel Finke, drive, upp på plankan, tar offensiv retur och stoppar i bollen till 12-15 för Helsingborg. Så svarar snabbt där genom att breaka efter poäng. Det är Hansson till Selin som lägger i poäng. Finke mot Sörensen. Sörensen är med bra där. Axelsson till Ågren. Drivar in vänster. Lägger upp med höger. Returen till Kristensson som lirar fram till Hansson. Två mot en för en sekund där. Hansson skjuter själv. Och bollen är på golvet. Landar hos Kristensson. Ågren mot tre stycken boråsare. Det är Linerut som får tag på returen. Upp snabbt här till Sara Selin. Ut till Linerut som skjuter trean. Missar den. Nu har hon missat tre treor här, Kristina Linerut. Och jag vet inte vad som händer i huvudet då. Tänker hon jag sätter nästa eller tänker hon nu slutar jag skjuta? Här har vi några
några byten. Det är Estelle Centerstam kommer in för Borås. Bland annat, vem är det mer som kommer in? Det är Annie Sjöli, va? Och sen är det Johanna Raja som kommer in för Helsingborg. Mot Centerstam just här. Till Ågren, till Isabel Finke, till Johanna Raja. Mot Centerstam igen. Pick and roll med Ågren. Skott från Araya kort. Returen hos Centerstam. Till Elin Hansson. Zonen finns ju inte kvar längre som ni ser. Skickar Annie Sjöli en boll rakt i ansiktet på Elin Hansson. Som knappt reagerar faktiskt. Och igen mot Kristensson. Emma Brink. Elin Hansson. Sara Selin missar den ganska grovt. Här kommer Isabel Finke. Och en missad passning där till Radonje. Hansson ut till Kristensson. Som snurrar runt med Helsingborgs försvaret, vänder om och skjuter in bollen. Och vad har vi då? Jo, då har vi Boråsledning plötsligt, 16-15. Efter ungefär 4 minuter av den andra perioden. Radonja är inte rädd att skjuta iväg bollen. Här har vi tänkt säga bra läge för Ågren att gå en mot en. Man vill ju passa den istället och så blir det 24 sekunder. Ah, kanske inte något bra val där vågen. Hon skulle ha varit mer självisk. Centerstam en drive, avbryter den, skickar ut bollen längs baseline till Sara Selin. Här har vi Vanja Sosa som bökar i 2 poäng för Borås. Utökar ledningen. Riktigt stor ledning nu. 18-15, hela 3 poäng. Fem minuter kvar av första halvleken. Och vi har Helsingborg i anfall. Finke ut till Emma Brink. Matilda Ågren driver i, blir foulad och ska såklart få bonuskast här. Foulen är på Madeleine Kristensson. Hon har nu 2 foul då. Hon är tyngst foulbelastad i hela matchen tillsammans med Isabel Finke. Båda på 2. Skott från Centerstam. Miss. Bollen till... Ja, det är Centerstam som tippar den ut. Och det blir Helsingborgs boll. Tilda Ågren som är 1,77. Ser ju större ut alltså. Men det är kanske för att alla andra är så korta. Ja, hur som helst så är hon framgångsrik, för hon driver rakt in. Hon tar bara från egen plan halva och driver rakt in i tre sekundersområdet och har nu chansen att föra sitt lag till ledning igen. Och det är hon inte på första kastet, för det missar hon. Och hon missar andra också faktiskt. Så det står 18-18 och... Ja, Helsingborg sköt faktiskt inte ett enda straffkast i första perioden. Kanske ett tecken på att de inte var tillräckligt aggressiva anfallsmässigt. Nu har de skjutit några här i alla fall.
Vanja Sosa jobbar på offensiva returer men får inte i bollen. Alma Fransson till Emma Brink. Elisabeth Finke som avslutar. Emma Brink jobbar förtjänstfullt på offensiv retur. Lyckas peta ut bollen så hennes lag får en ny chans. Så har vi Finke för tre i hörnet. Missar den. Raja med offensiv retur. Dribblar ut den. Och dribblar in den. Och lyckas ju inte med det avslutet direkt. Sara Selin till Vanja Sosa vänder om. Tittar lite på korgen. Ut till Selin igen och så får hon tillbaka bollen. Lägger i med vänstern. Vanja Sosa. Snyggt. Och här har det hänt någonting. Det var Madeleine Kristensen som fick sig en kyss. Det blir byte där. Hon sätter sig på bänken. Någonting i sidan på magen där ser ut som. Patricia Axelsson provar en trea. Utan någon framgång. Och så här kommer Borås snabbt innan man är skölig. Så stannar hon av. Och så tänker hon attackera igen. Men hon bryter återigen. Skickar bollen till Sara Selin. Vad ska hon hitta på? Hon går en mot Matilda Ågren. Det är tufft. Offensiv retur av Sosa. Så skickar bollen bara i plankan där. Sen tappar Borås ut bollen. Och det blir Helsingborgs inkast. Radonja, skottet. Framkant på ringen. Returen till Sara Selin. Har många vita tröjor mot sig här. Drivar ändå in och drar foul på Isabel Finker. Hennes tredje foul. Det kan bli viktigt för den här matchen. För att Isabel Finke är en riktig spelare för gästerna. Nu får hon gå ut och in kommer istället då Matilda Lundqvist. Sportchefens dotter kallas även för Mini Alma eftersom hon har lite samma midrange game som Alma Fransson, nummer 4. Skiljer då 5 år på dem. Alma är alltså 96 och Matilda är 01. Thomas Sörensen snor åt till bollen. Få tillbaka den här. Annie Sjöli fintar trean. Istället har vi Anna Brännmark då, som skjuter trean. Returen hamnar hos Patricia Axelsson som sätter igång snabba uppspelet kan man säga kanske. Som avslutas av Matilda Ågren. En layup. Såsa till Sörensen. Sjöli med en trea. Sitter inte. Jag tror vi har en riktigt låg skottprocent i den här matchen. Framförallt från trepoängslinjen. Inte direkt många skott som har hittat i där. Borås hade 1 av 6 i första perioden. Vilket är samma sak som 16,7%. Och Helsingborg hade 1 av 5. Vilket är 20%. Sörensen provar ändå från trepoängslinjen. Hon är ju en av dem som har satt den. Så det var väl rätt. Radonja driver mot Selin. Det blir tufft. Skickar bollen till Patricia Axelsson som skjuter i den. Och så har vi 22-22. Helt jämnt igen med mindre minuten kvar av halvleken. Timeout av Viktor Widheim i Helsingborgs BBK.
Ja, den stora krisen för Helsingborg inför den här matchen var ju gardbristen. Skador på Tilde Andersson som inte alls är med då. Vem har vi med som vi saknar där? Jo, Malva Ekelöv och Taima Kraslak. Ingen av dem kom till spel och det var ju tveksamt med Johanna Araya också, men hon kämpar sig igenom det här, har gjort två byten nu här och behövs ju verkligen i Helsingborg. Den här timeouten, det kanske inte var någonting för att Helsingborg spelade dåligt direkt, utan det är väl för att man har timeout kvar som annars brinner inne i halvleken så att säga. Du kan inte ta med dig timeouts från första till andra halvleken. Och då vill ju Victor Widerheim göra något smart av det. Så han har antagligen ritat upp något bra spel som de ska köra här nu i sitt sista anfall. När de väl är över bollen igen då. För det var Helsingborg som gjorde poäng här precis. Ja, de sätter upp ett högt försvar i alla fall. Det blir lite krångligt. Där kommer en trap. Den löser ju Sara Selin snyggt faktiskt. Däremot så tappar man ut bollen där. Nej, det är Borås som får behålla den. Det måste ha varit en touch där på en vit tröjad. Det blir Annie Sjöli som ska kasta in bollen här. Går till lagkaptenen Hanna Brännmark. Som tar avslut också. Och det sitter klockrent. Borås i ledning. 24-22. Foul på Sara Selin. Dock ingen fara. För det var Saras andra foul. Och det var faktiskt bara den tredje lagfoulen för Borås. Helsingborg tar sin andra timeout då. 16,6 kvar och det är 14 på 24 sekunders klockan. Så man har i princip hela resterande korten på sig att anfalla här. Och då vill man väl ta så mycket som möjligt och så få ett bra avslut med bara 2,6 sekunder på klockan då. För Borås gör någonting på sen när de får bollen. Borås då som är obesegrat än så länge och i ledning i den här matchen. Nykomlingar i basketettan dam med, vad ska jag kalla det, höga ambitioner. Kanske inte om att vinna den här serien första året, men ändå höga ambitioner om att göra avtryck, göra bra matcharrangemang, stå för något positivt och göra en seriös satsning helt enkelt. Än så länge har det gått bra. Då ska vi se vad Helsingborg hittar på. Naturligtvis är det Matilda Ågren. Utmanar Hanna Brännmark där emot den. Missar den. Felicia Larsson tar returen. Nu är det inte många sekunder kvar här. Elin Hansson till Sörensen. En och en halv kvar. Där tar det slut på den första perioden. Och vi har Boråsledning då. 24-22 efter 20 minuter. I en ganska kul match. Med lite låg skottprocent. Men underhållning är det väl? Ja, det tycker jag. Därmed så tar vi då en paus på 15 minuter och återkommer med den andra halvleken. Vi har nu två minuter på er att koppla upp. Efter det så startar vi quizen. Det är
Det gäller alltså att svara på så många av de 10 frågorna som möjligt och på kortast tid. Ni har max 10 sekunder på er på varje fråga och vinnaren får en halsduk. Då startar vi spelet om ungefär en minut, så har vi inte gått in på kabotinbidjan eller att det är kabotnappen, så har vi fortfarande på det. Då kör vi igång quizet. 10 frågor du ska svara på så snabbt du kan.
Då är det dags för sista frågan. Då är alla frågor ställda och vi har en vinnare. Vinnare är Hulda med 12,778 poäng. Grattis, du har vunnit den. Borås Basket halsduk som du hämtar hos dig bakom sekretariatet. Lite information från första halvleken. Det var ju nämligen så att McDonalds bjuder på milkshake imorgon. Då Borås Basket stoppa 5 anfall i rad. Det viktiga när du går hem idag är att ta med dig en shakebiljett som delas ut i utgången. Och den kan du sedan använda i morgon på, eller i senare idag på McDonalds runda City Centrum, Trevallen och Kina. Om Borås Basket gör
Välkomna tillbaka då till Boråshallen och den andra halvleken av basketettan dammatchen mellan Borås Basket och Helsingborgs basketbollklubb. Det står 24-22. Supertight. Och den här gången är det då Helsingborg som får börja med bollen. Annie Sjölje med förtjänstfullt försvar. Vi skaffar Borås en ny chans. Madeleine Kristensson vill... Nej, hon vill inte gå en mot en där. Jo, hon lurar Ågren. Sen strular hon till den då och kliver på linjen. Det blir en turnover för Borås. Radonja mot Sjöli. Nej, ut till Axelsson som provar en trea. Sara Selin tappar den bollen. Det var lite svårt med samspelet där mellan. Ja, det är irriterat i Borås här nu. Först är det då Sara Selin som är lite irriterad att lagkamraterna inte förstår vad hon vill att de ska springa någonstans. Och sen är det Vanja Sosa som sparkar ut den här bollen i frustration. Ågren, ja, där skulle jag om jag hade dömt, kanske blåst en foul på Vanja Sosa, men hon klarar sig. Alma Fransson driver in, får ingenting med sig. Istället då Madeleine Kristensson. Till Sara Selin mot Fransson där. Fransson är bra försvar. Centerstam till Sosa. Som försöker hitta Kristensson i tre sekundersområdet. Men där är Matilda Ågren och får en hand på bollen. Det är 6 sekunder kvar på det här anfallet för Borås. Selin missar och Isabel Finke som är tillbaka i matchen med sina 3 fouls tar returen. Den defensiva returen. Där är även Vanja Sosa då på tredje foul. Gör Finke sällskap så att säga. Radonja missar det skottet från all distans. Men det är Alma Fransson som jagar i kapten returen och ger Finke en chans. Finke tar chansen, sätter poängen och så har vi 24 lika. Det var andra halvleks första poäng. Som kom efter 2,5 minut. Då fattar man att det har varit ganska defensivt spel. Sjölje med 10 sekunder på klockan till Sosa. Sosa kanske inte någon dribblingsvirtuos. Men hon dribblar inte så ofta heller. Där är det Matilda Ågren och Estelle Centerstam som samtidigt får tag på den där returen. Och det blir uppkast. Men uppkast finns inte längre i basket utan man får då bollen varannan gång en sån där situation uppstår. Den här gången var det lite turligt då, Borås tur. Byter Vanja Sosa som var så irriterad, byter ut och så kommer lagkapten Hanna Brännmark in i hennes ställe. Selin letar någon att spela bollen och har tagit upp dribblingen. Det blir inte så lyckat för den hamnar hos Ågren. Där har Borås tur att Matilda Ågren inte lyckas stoppa i den bollen.
Ågren mot Sjöli där. Centerstam pick and roll med Hanna Brännmark och så pick. Estelle Centerstam väljer att skjuta trean där och sätter den. Bra val får man säga ändå med fast i hand. Sjöli får en hand på den där bollen. Den hamnar hos Sara Selin som skickar den till Kristensson. Till Sjöli som hystar iväg trean och den sitter. Den andra raka trean för Borås. Och då har vi timeout för gästande Helsingborg. När ett lag sätter två treor i sån här rask följd så blir påverkar väldigt mycket i en målsnollmatch. För 6 poäng, det är ju inte en stor ledning i basket normalt sett, men den här matchen är ju gigantiskt. 30-24, så till hemmalaget som har momentum nu efter en trea av Estelle Centerstam och en trea av Annie Sjöli. Frågan är vad coach Wideheim diskuterar i timeouten här nu. Tyckte han att det var Helsingborg som släppte upp de där lägena? Eller var det bra prestationer bara offensivt från Helsingborg? Hur som helst så byter han in Johanna Araya i matchen. Jag tror inte det var något mer byte. Eller var Kelly Lee spelade någon nyss? Jag minns inte. Vi har 6:17 kvar av tredje perioden. Ställningen är 30-24 till Borås. Allt jämt obesegrade i basketettan dam och i ledning då alltså i den här matchen mot topplaget Helsingborgs BBK. Som passar runt bollen här i anfallet. Kelly Lee mot, tuff drive mot Sara Selin. Det är som en vigg. Hon är som en försvarsmur där, Sara Selin. Hanna Brännmark, det kanske inte är det skottet hon ska skjuta. Det gjorde hon inte heller nu. Snygg passning där till Annie Sjöli som inte får kontroll på den. Matilda Ågren till Johanna Araya. Pat Ryan på bänken gestikulerar vilt hur han vill ha försvaret. Och på något sätt får Matilda Ågren i den bollen. Trixar in den. Kanske var lite rättvisa som kom där. Hon har ju haft otur några gånger när hon har försökt stoppa i bollar. Här kommer Hanna Brännmark. Starkt, men en miss. Matilda Ågren. Ut till Alma Fransson, till Kelly Lee och till domaren nästan från Kelly Lee. Nej, det var nog inte meningen. Hon såg att det stod en person där med ganska ljus tröja. Patricia Axelsson, trean missas och Annie Sjöli lyckas inte kontrollera den defensiva returen. Tappar ut bollen och vi har 14 sekunder kvar på Helsingborgs anfall. Araya, pick and roll med Ågren. Väljer du att hooka upp den där bollen? Ja, det går ju bra. 30-28 till Borås nu bara. Nu flåsar Helsingborg boråsarna i nacken. Defensiv tur av Kelly Lee upp till Patricia Axelsson som tar tre poängaren. Sitter ju klockrent och där är Helsingborg i ledningen plötsligt. Ja, jag snackade om att 6 poäng var en gigantisk ledning för bara någon minut sen. Ja, nu är den borta. Helsingborg då chansar lite får man säga så. Tre fall på Isabel Finke får komma in i matchen ändå. Hon är så pass viktig så man måste göra den chansningen. Irma Sörensen med inkastet på baseline till Sara Selin som går upp, blir foulad av Alma Fransson. Alma Fransson som är sjuksköterska till yrket och som
och somnar och jobbar som livräddare. Det visste ni inte. Så Selin skjuter i sitt första straffkast och så har vi 31-31. Ska vi se om vi kan skjuta sitt lag till ledning här. Jajamän, det går bra. 32-31 och det är 4 minuter kvar av tredje perioden. Icke-match. Raja mot Centerstam. Centerstam är med. Raja går förbi. Ut till Axelsson. Fransson till Finke som har Selin mot sig. Finke går upp. Missar den. Men där är Matilda Ågren med returen. Missar också. Så har vi Madeleine Kristensson. Och Vilma Sörensen och hela det svartklädda Boråsgänget. Centerstam som drog in 3 för inte alls länge sedan. Nu är det Hanna Brännmarks tur. Hon missar den ganska grovt. Nu har vi stegfel på Raja som inte orkar hålla kvar roteringsfoten. Hanna Raja, född 1991. Från Stockholm, moderklubb Järva. Hon gör sin 3:e säsong i Helsingborg och vann förra säsongen assistligan i basketettan dam med 5,2 i snitt. Hon kom från Brahe där hon hade en mer poänggörande roll än vad hon har här. Här är det mer som playmaker hon får spela i Helsingborg. Hittar Isabel Finke där som driver in genom mitten. Gör poäng och blir foulad. Foulen var då på Madeleine Kristensson. Det blir hennes 3:e foul. Då har Borås 2 stycken spelare på 3 foul. Med 2:34 kvar av 3:e perioden. Det är ju ingen fara liksom. Finke på linjen för ett bonuskast. Missar den. Och returen hamnar hos Sara Selin. Kristensson till Brännmark. Trångt där inne. Missar den. Fransson till Axelsson till Ågren. Finke. Lundqvist till Ågren till Finke. Lirar runt bollen fint här så snurrar Ågren i den där bollen. Ja, det är snyggt. Och nu tar Helsingborg en ledning med 32-35. Ska passa mig för att säga gigantiskt någon mer gång. Men hyggligt stor ledning då på 3 poäng. Ågren igen i mitten. Får i bollen. Blir faulad. Är det Kristensson igen? Då är det hennes 4:e foul. Ja, det är det. Och ska vi se om Pat Ryan väljer att byta ut Kristensson för att spara henne lite där. Ja, det gör han. Han sätter in Annie Sjöli istället. Annie Sjöli som har ett förflutet i Sankt Helena. Och Lerum och Chalmers skrev på för Borås för ett år sedan ungefär mitt i säsongen. Kristina Linnerut är inne för Borås. Här har vi en nyblivna landslagstjejen Vilma Sörensen som hittar en öppning och vad händer egentligen? Ja. 2 poäng för Borås i alla fall. 34-38. Emma Brink postar upp och vänder om och skjuter i den. 34-40 med minuten kvar av 3:e perioden. Sara Selin tar avslutet.
missar det. Och så kommer Helsingborg genom Isabel Finke. Tilda Ågren driver igenom. Vi har ett stegfel. Oj. Pat Ryan väljer här att ta en timeout med 37,7 sekunder kvar. Han vill väl ha ett kvalitetsavslut här i slutminuten av tredje perioden, kan man tänka. Plus att momentum låg väl helt klart hos Helsingborg här. Borås hade början av perioden där man drog i två raka tre, ska jag säga. Inte tre, det var Centerstam och det var Sjöli som stod för dem. Sen tog Helsingborg en timeout och efter det har det vänt, kan man säga. Och efter att ha haft en ledning på 6 poäng ligger man nu under med 6 poäng. Så det är en rejäl sving där på 12 poäng. Borås kommer in med Kristina Linerut, nummer 7. Med Sara Selin, nummer 11. Annie Sjöli, nummer 6. Elin Hansson, nummer 10. Och Vilma Sörensen, nummer 5. Det blir Sjöli som avslutar med en trea. Ja, ring ut. Returen till Matilda Ågren, nummer 10. Här har vi även Matilda Lundqvist, nummer 8. Emma Brink, nummer 15. Isabel Finke nummer 11 och Alma Fransson nummer 4 är de som avslutar perioden här för Helsingborg. Ågren missar den, tar egen tur, upp med den. Nej, blev ingenting av det och 34-40 står sig till den fjärde perioden som vi ska få ta del av om 2 minuter. Jag vet inte om jag ska nämna Borås segersvit som jag tror Helsingborg är ganska irriterade på att man gör, eftersom den bygger på matcher som spelades i division 3 och division 2 också. Så den är inte riktigt fair, men den är kul att ta upp i marknadsföringssammanhang ändå. Jag tror att den är 34 matcher lång och kan bli 35 då ikväll. Men några som vill sätta stopp för det, det är garanterat Helsingborgs BBK. Taggat lag som mycket skadedrabbat på guardsidan och har väl ändå löst det riktigt bra här idag. Jag vet inte hur bra de hade varit om de hade haft några guards med. Kanske hade varit avgjort nu. Hur som helst. Så börjar Helsingborg sista perioden med Isabel Finke, Emma Brink, Matilda Lundqvist, Matilda Ågren och Alma Fransson. Mm. Det är någon som undrar om trepoängsprocenten som vi pratade om tidigare här, eller som jag pratade om tidigare, så ligger Borås på 14,3 och Helsingborg är ju fantastiskt mycket bättre på 18,2%. Ingen trepoängsmatch det här riktigt. Då är spelet igång i fjärde perioden och Borås har Linerut, Selin, Hansson, Sjöli och Sörensen, precis som man avslutade tredje perioden. Och där gör faktiskt Helsingborg poäng. Oh! Ressat! Sara Selin får det i den där bollen. Tycker väl ändå att hon kunde fått med sig där en foul där också. Det fick hon inte, men hon fick 2 poäng. Offensiv retur där av Alma Fransson. Lirar in den till Elin Hansson i Borås.
Tack så mycket, säger Ellen Hansson. Och så går Borås till anfall. Vilma Sörensen drivar in mot Emma Brink. Ah, lite ur balans. Och så får Isabel Finke tag på returen. Foul där, kanske inte så smart foul av Annie Sjöli. Inte en riktig break på gång, tyckte jag. Emma Brink postar hårt i 3 sekunder. Där kliver hon ut. Istället är det Matilda Ågren. Brink får bollen där till slut. Ingen riktigt som vill ta avslutet för Helsingborg här. Ja, det blir Ågren då till slut. Tufft avslut. Linerut kontrollerar returen. Och så bra passning upp till... Nej, hon får inget med sig där, Sara Selin. Bra passning från Vilma Sörensen skulle jag säga till Sara Selin. Som går upp. Blir hårt nedtagen. Får ingen foul med sig, men bollen i alla fall. Sjöli mot Finke. Sjöli vågar inte riktigt gå upp där. Skickar ut bollen till Linerut som tar 3:an. Där sitter klockan. Kristina Linerut. Vilken 3-poängsskytt. Fick se en match här mot... kan det ha varit Eos? Ah, minnet sviker mig, men hon drog ju 3 treor på 60 sekunder. Det var otroligt att se. Kanske kan hon komma igång nu när hon fått sett bollen gå i en gång. Lundqvist kliver på linjen. Borås boll. Borås har krympt avståndet nu. Nu är det 3 poäng som skiljer lagen. Lundqvist går ut och Raja kommer in. Tänker på 3:an. Ja, driver in. Bra gjort, Kristina Linerut. Visar bara bollen så tror de att de kan skjuta 3:an. Och så tar hon en studs in. Och så till slut så får hon en foul med sig och har straffkast här. Så har hon sett bollen gå i en gång. Och då blir det lite lättare att sätta de här straffkasten också. Så första. Så är det bara 2 poäng som skiljer. Så sätter hon även det andra och så är det bara 1 poäng som skiljer. 41-42. 8 minuter kvar av matchen. Radonja är inne för första gången på länge, känns det som. Finke ut till Araya som tar 3:an. Den sitter klockrent. Sörensen till Hansson. Fipplar med bollen. Ja, den går på en Helsingborgsspelare ut. Och så blir det inkast på basen för svartklädda Borås. Elin Hansson till Kristina Linerut. Det var lite väl långt ut, va, Kristina? Drive från Sörensen ut till Sjöli som driver in. Lägger upp bollen. Ring ut bakkanten på ringen och ut. Och till Ågren med returen snabbt upp till Isabel Finke som driver hela vägen och gör 2 poäng. Isabel Finke som är född 1994 kommer från Sigtuna BBK från början men flyttade tidigt till Ystad. Och har spelat i det här laget sedan 2013. Matilda Ågren gör 2 poäng. 41-49 nu. Ska Borås hitta på. Det är lite obeslutsamt. Centerstam med bollen in till Elin Hansson som driver in. Får inte i den. Offensiv retur, där det är Centerstam som tippar den till Linerut. Centerstam till Sörensen.
Bra skott, men det går inte i. Publiken är med och vill hjälpa sitt Borås Basket här. 359 åskådare på plats den här eftermiddagen. Det är en bra siffra i basketetan dom. Returen hamnar hos Borås. En tipp ut över sidlinjen av Matilda Ågren. Och vi har timeout med 6-0-1 kvar. Underläge för Borås 41-49. Pratade om Isabel Finke som faktiskt har lite erfarenhet från SBL-dam. Hon spelade en halv säsong med Akropol för några år sedan. Hon är den spelare som Victor Widheim ofta använder för att spela försvar på motståndarnas bästa offensiva spelare. Ganska mycket oavsett position också. Ja. Det är en nyttig spelare att ha och jag tror att hon kommer att spela resten av den här matchen faktiskt om hon inte lyckas tala ut sig innan. Hon har tre pauser, det är lite marginal. Värde är det för Madeleine Kristensson då som står på fyra foul. Men nu är hon faktiskt på planen. Patrick chansar här, han tycker att hon är så pass viktig att hon vill spela henne nu. Kristensen med bollen där och pressad uppe på mittlinjen. Vanja Sosa, vad ska hon hitta på? Ja, passning till Sara Selin in i mitten. Genialiskt! Det blir nämligen två poäng. 43-49. När Radonja sänker ett midrange-skott från baseline där. Sörensen upp till Kristensson. Sörensen till Kristensson igen och så är det två poäng. Men det regnar ju poäng plötsligt här båda hållen. 45-41 då med drygt fem minuter kvar. Araya med bollen mot centerstam ut till Ågren som ofta vill attackera. Det är inte ofta hon stannar upp och tar ett skott där. Där skickar hon däremot en passning rakt ut till på läktaren. Rad 1, 2, 3, 4 tror jag. Araya byter ut och inkommer, det var väl Patricia Axelsson som kom in i matchen om jag inte tar fel. Picken rolla Sörensen och Brännmark. Så fram bollen men ingen vidare läge för Brännmark som har stått länge i tre sekunder där nu. Samuel Finke får tag på bollen. Kliver på linjen. Frågan är om hon inte skulle låta den här bollen bara gå så hade hon fått den. Ja, hon tog det säkrare för det osäkra så blev det osäkra ändå. Om ni förstår vad jag menar. Sara Selin ut till Anna Brännmark som hinner langa iväg där men den träffar ingen ring så att det blir 24 sekunders avblåsning. Nu kommer Helsingborg då i en 6-poängsledning. Ska ha nytt anfall. Vi har Sabina Radonja som spelar in bollen till Matilda Ågren. Driver upp den mot Vanja Sosa. Inte så bekväm så där långt ut på golvet. Lämnar 2-3 meter på Ågren där. Här inne däremot i 3 sekunder. Där är hon tuff och fysisk. Vilma Sörensen med defensiv retur. Pushar upp bollen till Vanja Sosa. Som har plockat upp sin dribbling. Här kommer Kristensson mot Radonja. Studsar på ringen.
Finke till Fransson. Fransson får ta på returen. Nästan hör otåligheten hos publiken här nu. De vill att deras lag ska lyckas. Radonja, tre poängare, sitter. Den var tung för Borås. Det är 3,5 minuter kvar och det är nu 9 poäng. 9 poängs försprång för Helsingborg. Goda råd är dyra. Kristensson, en jättelångsam drive, men hon får i poängen ändå. Ja, det är en början. Nu är det nere på 7. 7 poäng nere alltså med 3 minuter kvar. Helsingborg behåller den bollen. Radonja med ny trea. Den sitter inte. Men en offensiv retur från viktiga Alma Fransson. Hon har väldigt bråttom att avsluta efter den offensiva returen. Kristensson. Stenhård går in. Gör 2 ytterligare poäng. Här har vi en som vill vinna matchen. 49-54. Alltså nu är det nere på 7 poäng. Det är det, nej. 5 poäng. Vi har en timeout för Helsingborg. Där var Vanja Sosas fjärde foul i matchen. Och det är väl då superstjärnan i Helsingborg, Matilda Ågren, som ska stå på straffkastlinjen strax och har 2 chanser på för att öka gästernas ledning. Det är 2:16 kvar bara. Vad ska Borås hitta på egentligen? Det är ju inget som tyder på att Helsingborg skulle tappa det här på något sätt. Momentum ligger ju knappast hos Borås just nu. Någonting måste man hitta på för att vända på den här steken. 49-54. 2:16 kvar. Och måste gilla läget. Ågren bränner första straffkastet. Det var viktigt för Borås. Och det andra. Skakigt på linjen alltså från Matilda Ågren. Här är Borås chans. Foul på Emma Brink. Inkast för Borås. Det är Sörensen som tar det som vanligt, skulle jag vilja säga. Till Hanna Brännmark. Funderade på trean men tog den inte. Sara Selin. Hämta gärna och gör någonting av det här nu. Ta ett skott som inte tar i ringen, tror jag. Inkast till Borås i alla fall. Ja, den tog inte i ringen. Det är tydligt det, för det är bara 2 sekunder kvar på skottklockan. Emma Brink snurrar runt lite ut till Axelsson. Så kommer bollen till Ågren, så sätter den screen för
Isabel Finke som missade avslutet. 49-54 med en och en halv kvar. Sörensen med bollen. Utmanar Finke som är med. Celine och Sosa pick and roll. Ut till Sörensen. Som dribblar in. Kastar bort den bollen till rakt i händerna på Isabel Finke. Skickar upp bollen till Matilda Ågren. Vi har 1-12 kvar. Axelsson. Till Brink. Till Finke som drar över mot Celine. Får inte med sig någon foul där. Och Hanna Brännmark kontrollerar returen. Sätter en armbåge i magen på Finke. Och så är det 47 sekunder kvar. Kristensson med bollen. Sörensen langar en airboll från hörnet. Returen hem mot Sosa som får bollen till. Sara Selin som tappar fotfästet där och blir avlåst för stegfel. Ja, nu börjar det bli bråttom för Borås om man ska kunna komma ikapp här. 36,7 kvar. 5 poäng ner. Och Helsingborgs boll. Bollen i händerna på deras bästa spelare som dribblar upp den mot Vanja Sosa. Rangar den vidare till Axelsson. Letar efter Brink. Hittar inte Brink. Då är det Matilda Ågren igen. Alma Fransson, Isabel Finke mot Sara Selin. Finke utmanar, får ingenting med sig där. Det är otroligt mycket fysiskt spel utan en avlåsning mellan Finke och Selin, skulle jag vilja säga. Borås tar sin sista timeout, tror jag det är. 49-54, det har stått länge känns det som. Det är bara 11,5 sekunder kvar och det ska hända ett riktigt mirakel nu för att Pat Ryan och Borås Fyrna ska kunna vända den här matchen. Jag hör nu spiken här prata om matchens lirare. Jag hörde inte vad han sa att det var för matchens lirare, men vad ska man kunna tänka sig att det är då? Ja. Vilma Sörensen har gjort mycket fina grejer i Borås. För gästerna då? Man måste ju kanske nämna Matilda Ågren som vanligt, men även Isabel Finke. Ja, det är många som har gjort en bra match här. Och nu ska vi se. Går det här? Selin tar trean. Kort. Sosa med returen. Stoppar den i undersidan av plankan. Man får behålla bollen där, för det är en Helsingborgs tjej som är på den sist. Bollen studsar ut över kortlinjen. Men det är bara 1,7 sekunder kvar, så jag sticker ut min haka och säger att det här kommer Helsingborg vinna. Bollen in till Matilda Ågren som bara stoppar den under armen och konstaterar att Helsingborgs BBK har satt stopp för Borås Baskets segersvit. Stannade på 34. 49-54 blev det den här kvällen, eftermiddagen, vad ni nu vill kalla det. Och såklart är Helsingborg värdiga vinnare efter en hård kamp. De var hårt skadedrabbade dessutom. Borås kom till spel utan sin pointguard Emma Johansson, vilket säkert betyder en hel del också. Men det betyder då att den där nollan i förlustkolumnen, den finns inte längre. Nu står det ett där och Borås Basket Helsingborg slutar 49-54. Och med de orden så tackar jag för mig. Magnus Stråle här från Boråshallen. Hoppas ni hade en
trevlig eftermiddag och vill komma tillbaka till våra sändningar